If you watch the child in his eyes, you see the sparks of happiness and of heavenly purity. That is because he is still in contact with God. Hej, välkomna. Jag är otroligt ärad och privilegierad att kunna stå här inför er ikväll och reflektera lite grann över de känslor, de upplevelser och tankar som jag har haft under den här gångna ett och ett halvåren som jag har praktiserat meditation enligt Kuan Yin. Innan jag skulle prata så var det en av bröderna här som frågade mig hur länge, vad ska du prata om, vad ska du berätta? Och sen tog jag väldigt ivrigt fram den här listan och sa att allt det här ska jag prata. Han bara tittade på mig typ om, du vet att vi har bara 2 timmar på oss, inte 2 dygn. Så detta gör att jag har förkortat det hela. Det är så mycket jag vill berätta, men tiden är knapp. Jag alltså initierades till Kuan Yin-metoden för cirka 1,5 år sedan. Och anledningen till det är att jag antar att jag som alla andra som är här är en sökare. Vi har allihopa undrat om det finns ett absolut tillstånd som vi allihopa härstammar ifrån. Och framförallt, om det nu är så att vi är en integrerad del av det här tillståndet. För att jag tyckte att om det nu var så att vi är en integrerad del av en helhet, en allsmäktig källa, en otrolig stor kraft, då skulle jag i alla fall ha gått miste om någonting väldigt stort i mitt liv om jag inte lärde mig att känna den här kraften lite närmare, att undersöka den här frågan, åtminstone ge mig själv en möjlighet att kunna få svar på den här frågan. Just de här frågorna och just de metafysiska aspekterna på livet väcktes hos mig för ett par år sedan. Det gjorde att jag började söka svar på de här frågorna. Och ju mer jag sökte, desto mer insåg jag att allt runt omkring mig, alltså tillvaron, universum, våra relationer, allting är alldeles för avancerat och förordnat för att det ska vara produkten av en slump. Det skulle jag inte kunna acceptera. Och det gjorde att min tro blev så stark att jag kom till en punkt i min själsliga utveckling att jag ville alltså kunna använda den här tron på en praktisk nivå. Det var nog med att läsa. Jag trodde inte att jag kunde få något mer än att läsa och prata. Och alltså jag ville kunna optimera mitt liv så att jag skulle kunna komma till den här självinsikten, åtminstone något närmare. För det första och för det andra ett liv, men det går ju an. Och saker och ting flyter helt enkelt på ett bättre sätt. För det andra så har jag fått svar på rätt många av de här frågorna som jag har haft. Och faktum är att även de frågorna som jag inte har fått svar på, jag bryr mig inte helt enkelt, jag bryr mig inte att få svar på dem längre, utan jag tror att jag har kommit till en punkt där det spelar ingen roll. Det som jag har är tro på Gud och hans allsmäktiga och kärleksfulla kraft, och inget annat spelar någon roll. För att allt förgås. Vi tittar runt omkring oss, vi tittar på våra kroppar, det är inte en enda cell i vår kropp som är sig själv lik som för ett år sedan. Allting ändrar sig, förutom just den här självinsikten. Förutom just kännedomen om Gud, om hans villkorslösa kärlek. Så jag är otroligt tacksam för det här. Och jag är otroligt ärad att kunna stå här och berätta det här för er. Och jag önskar att vilken väg ni än tar och vilken metod ni än praktiserar, så kommer ni till insikt och till kännedom, närmare kännedom till den här gudda kraften. För att ärligt talat, jag tror inte att någonting i livet, ingen nöje, ingen vetenskap, ingenting är värt någonting utan förståelse och utan kännedom och
om hans kraft. Allt fick gås förutom han. Nu ska jag sluta och prata så vi är med lite här. Tack så mycket. Children wants to leave flowers now. Yes, never mind. Give it to old ladies, gentlemen, and elderly ladies. Give it to them. Vi vill överlämna blommor, men det kan de ge till några. It's not important for me, it's just important for them. So come over, put it here, please. We continue with the work, okay? Thank you. Thank you very much. Thank you. Please. How are you? Good morning. Good morning. God morgon. I like Sweden. I like Sweden very much. Jag tycker om Sverige. Jag tycker jättemycket om Sverige. I like your king and queen. Very romantic. Jag tycker om er kung och er drottning. Det är så romantiskt. Like your castle, palace. Och slottet, palatset. Or the river, the lake, the water. Och alla älvar och alla sjöar, allt vatten som finns. And all the beautiful trees around. So many trees, so green, it's so good for my eyes. Alla träd, det är träd överallt. Det är fantastiskt för ögonen, den här grönskan överallt. Thank you for inviting me here. Tack för inbjudan som jag fick att komma hit. I mean. And thank you for coming. Och tack för att ni kom hit. I'm going to introduce to you a very simple way to find the kingdom of God. You know that. I'm going to tell you. Jag ska introducera för er en mycket enkel metod att finna Guds rike. Det är det jag ska tala om. As we know, every scripture of great religions tell us that we are born from God, and God made us, and we are the same essence as God's. Och ni vet att alla religiösa skrifter från alla religioner talar om att vi är skapade av Gud, att vi är Guds väsen. Just how do we forget this? Men hur kommer det sig att vi glömmer det? And that we feel so far away from God that even when we pray we are not sure that he even hears. And we're not sure if we get the answer. Most often we feel we don't have the answer from God. Och hur kommer det sig att vi, även när vi ber, så känner vi oss så avlägsna från Gud? Vi är inte säkra på att han hör. Vi känner inte att han mottar oss. But actually, from my own experience, God is always there, 24 hours. God is within us, without us, around us, everywhere, and every time we can have access to him.
Men jag vet att Gud är runt omkring oss. Gud finns inom oss. 24 timmar om dygnet så är Gud här, här och nu omkring oss. Jag vet att vi kan ha tillgång till Gud. When we were born up to the age of maybe 3 or 4 or sometimes even 5, we still can remember God. Och när vi var 3, 4, 5 år så där, då kunde vi fortfarande minnas Gud. It was easier for us to communicate with God at the tender age of child. Det var lättare för oss som små barn att kommunicera direkt med Gud. But as we grew up into the society system and taking on more and more responsibility in our adulthood, we will be too busy, and the memory of this glorious connection has faded away from us. It's just like automatic. Men när vi växer upp, kommer in i samhället och blir vuxna människor med allt som det för med sig, så är det som att vi växer ifrån det, vi kommer ifrån det. If you watch the child in his eyes, you see the sparks of happiness and of heavenly purity. That is because he is still in contact with God. Och när man tittar in i ett barns ögon, det gnistrar och glittrar av glädje av Guds existens. För Gud finns fortfarande inom det lilla barnet. And if we grow older, if we happen to meet a saint, the one who is reconnected with God again, remember God again, you will see the same spark in his eyes. Och om en människa möter ett helgon som har kontakt med Gud, då kommer man att få se att i den människans ögon så återupplevs den här glädjen, det här gnistrande, den här känslan som finns hos den här människan. Because the saint has also the same happiness as a child has. Because he has reversed, be reborn again. He comes back as a child, just like the Bible say, except you become a child again, you cannot enter the kingdom of God. För den människan har fått tillbaks den glädjen som fanns hos det lilla barnet. För helgonet har kommit tillbaks, återuppstått, blivit barn på nytt. För det sägs ju i Bibeln att endast barnet kan komma in i himlen. Actually, it sounds paradoxical because only when we reconnect with God again, then we can become a child again, become all pure, all happy and all carefree. Och det är bara när vi återfår kontakten med Gud som vi kan bli glada, rena, fyllda av glädje. Vi kan få tillbaks och bli barn på nytt. How do we get this stage of carefree? Men hur kan vi få tillbaks den bekymmerslösheten som vi söker? We have to reverse the process of birth and death. It's just like we are reborn again, and we can do that. Vi måste vända om på nytt den här processen med liv och död. Det är som att vi måste födas igen. Det kan vi göra. We can go back to the way we came from. We reverse the journey. Then we can find the source of happiness, that is God. Vi kan komma tillbaks. Vi kan gå tillbaks till det stadium där vi föddes. Vi kan nå tillbaks till Gud, till det stadiet. If we came from our house to some places and forgot the way home, then the only way to go home is just try to remember the way or ask someone who knows the way to our home, and we can just go back to exactly the road where we came from. Om vi har tappat bort vägen till vårt hem, då kan vi försöka leta oss tillbaka den väg som vi hade kommit. Vi kan fråga någon om vägen. Vi kan komma tillbaka precis på det sätt som vi kom.
Just because we have forgotten the way home doesn't mean that way home does not exist. Och att vi har glömt vägen hem innebär inte att vägen hem inte existerar. Just because we have forgotten God and our own true house, that doesn't mean God and our own true home don't exist. Och att vi har glömt Gud och vårt enda sanna hem, det innebär inte att Gud inte finns och att vårt rätta hem inte finns. We are made from God, we are born by God, and we will go back to God, and that is the only truth in this universe. Vi är skapade av Gud, vi kommer att komma tillbaka till Gud. Det är den enda sanningen i det här universum vi lever i. Vi kommer tillbaka till Gud. Doesn't matter how many people tell us that we are bad, we are sinful, we are not worth of God's love. All these are just threatening, illogical, threatening. It is not truth at all. Och alla de som säger att vi är onda, att vi är dåliga, att det här som de pratar om, det är inte sant. Det är inte så. If the prince happened to wander away from the palace, and meanwhile he has to do all kind of unpleasant things in order to survive, and then forgot the way home, then it is not his fault. It is not his sin. And even if he has forgotten that he is a prince, he nevertheless is still a prince. And if he wants to go back to the palace, he still will be officially the prince again. Så om den lilla prinsen tappar bort vägen till slottet och måste göra alla möjliga konstiga saker för att hitta hem igen, och till och med kan glömma bort att han är en prins, så innebär det inte det att han faktiskt är prinsen, att han kan komma tillbaka till slottet och bli den prins han var. So similarly, a child of God is always a child of God, and no matter how many dust has fallen on our being, no matter how much ignorance this physical world tried to cloud us, we originally are the children of God, and we are like that, and we will always be the children of God. Och vi är Guds barn. Det spelar ingen roll hur neddammad det här rätta väsendet är, hur insnärjda vi är i allt möjligt, så är det faktiskt så att inom oss och rakt igenom så är vi Guds barn. Even like the prince, if he is wandering around, he will look maybe dirty, he might look haggard, he might look lack of all kind of dignity, but once he's been bathed, he's been taken care, he's been clothed in glorious royal dressing, then he will regain his majesty again. Och som den lilla prinsen som kanske har blivit alldeles smutsig och ser härjad och eländig ut, man kan inte känna igen honom efter de prövningarna han utstår. Så när han kommer tillbaka till slottet och blir badad och klädd i den härliga prakten, så är han fortfarande prinsen. Even in the physical kingdom, if a prince will always be a prince, how can the children of God be anything else but the children of God? Så om prinsens värde fortfarande består i att han är den prins han var, så är Guds barn fortfarande. Hur skulle det kunna vara att de inte längre är Guds barn? Det är de. We have been brainwashed into believing less than what we truly are. We have been doing many things for the sake of survival, that we have lost our confidence in the kingdom of God, in our true position in the universe. But we can always regain it any instant we want to, and I'm going to show you how. And it's really, you can regain it instantly, because you already are. Och vi kan återfå det värde som vi
trodde att vi hade förlorat genom den hjärntvättning som vi utstår, genom allt det vi har fått vara med om och höra, så kan vi ögonblickligen återfå detta värde. Och jag kan visa er hur. The law of cause and effect, the law of as you sow, so shall you reap, the law of guilt inflicting, the law of sin, the law of hell, the law of whatever bad and negative ideas that have been heaped upon us, they are man-made. They are not God's. Alla de lagar om synder, om straff, om helvetet och allt det onda som vi har fått höra, det är av människor. Det kommer inte från Gud. We cannot help to do things wrong sometimes, but once we know we return to virtues and righteousness, then we all clean, all forgiven, all dignified again. Vi kan inte hjälpa att vi ibland orsakar skador, att vi gör fel, men vi kan ställa sakerna till rätta. Vi kan bli goda igen. Vi kan få tillbaks vårt värde. When I was brought up into the kingdom of God, I saw nothing but love. There is no punishment. There is no judgment. There is nothing there. God just waits for us to come home in whatever shape we are in. Och när jag växte upp i Guds kungarike så fanns där inget straff. Det fanns inte den elakheten. Det fanns bara Guds godhet som vi kan komma tillbaks till. Even all the virtues and all the sins in this world, they are only made in this physical atmosphere. They are not real because we are not real here either. The body is not real. Anything here is just a grand, grand delusion. Allt det goda och onda, allt det som existerar här är bara en chimär. För det finns bara i den här världen. Och den här världen är också en illusion. So suppose you are a very enlightened person now and you sit there right now and you concentrate. Or you don't even have to concentrate if you are level of consciousness very high. You sit there right now and you don't see anyone here. You might see just a sea of light enveloping everybody, and you feel only love, and you only feel God's presence, and that's the truth, and that's the way we should see things. Och ni kanske är en sån upplyst person så att ni sitter där i den, på den upplysta nivån, och ni ser inte den här världen som vi har här omkring oss. Ni ser bara en flod av kärlek, av värme. Ni ser bara det, och det är det som egentligen existerar. Det är det som ni ska se. And we can see these things and more in the daily contemplation also, which I will show you. It's very simple. Och det är det som ni kan se i den dagliga kontemplationen, den som jag ska visa er, att det är så enkelt. We heard about angels, about heavens, about saints, about all kind of fairies in the heavenly kingdom, but many of us don't see it. I'm going to show you how to access to them. They are real. Vi hör talas om himmelska väsen, om änglar, om feer, om allt det som finns av himmelska väsen. Men om ni inte ser dem, så ska jag visa er hur ni kan få tillgång till dem, hur ni kan få se dem. And suppose some of you have already have this experience. I'm sure some of you in the audience must have had this kind of experience. Or maybe you are having it now. Och några av er, jag är säker på att många av er har haft de erfarenheterna. Ni kanske har sådana visioner precis just nu. And once we know this kind of experience, we will be changed in a new person. We will enter the circle of sainthood, and the dirt of this world will never be able to cover our wisdom again.
Och när vi får tillgång till den kunskapen, när vi får den erfarenheten, så kan inte längre den smutsiga världens okunskap befläcka oss. Då har vi tillgång till kunskapen. We will be washed and we feel clean and pure as a child. And that's why the Bible say, become a child, then you can enter the kingdom of God. Och vi kommer att renas. Vi kommer att bli på nytt rena som barn. Och det är det som Bibeln menar. När den säger att bli ett barn på nytt och då kommer du att ha tillgång till himmelriket. Only this light from the kingdom of God can wash us anew, and then we will realize who we truly are, and then we can forget all the guilty feeling that the world have tried to inflict upon us, all this inferiority complex that the society tried to brainwash us into thinking, that we are worthless, that we are nothing, that we're born in sin and we will die in sin. There are no such things to the children of God. Bara det himmelska ljuset kan rena oss, kan ge oss den vetskapen att det, den synd och den skam och allt det man har försökt pådyvla oss i det här samhället, det är inte sant i den här världen. Det är inte sant, för att vi är Guds barn och vi blir det på nytt. How can the diamond become anything else? Hur kan en diamant bli någonting annat än en diamant? Even if we try to smear it with all kind of mud and cover it with all tons of sands and dirt, how can the diamond change shape and value? Och hur mycket smuts och dy och lera vi än skulle täcka den diamanten med, så skulle den ändå vara precis det. Hur kan det bli någonting annat än en diamant? Such a mundane and lowly thing as a rock, as a diamond, a rock became diamond, cannot change their quality and shape. How can we, made from God, the essence of God, children of God, made in the image of God, change any quality, no matter what we do, no matter how situation try to denounce our glorious position? Och den sten, den klippa, det som var så en sån enkel sak som skulle förvandlas till slut till diamant, som ju inte kan förvandlas tillbaka och bli någonting annat. Hur kan vi som är Guds avbild, Guds barn, så att vi har låtit oss tro att vi är så dåliga, syndfulla, alla de saker man har sagt, vi består ju och är Guds avbild. So we must believe in God. We must believe in our true value, our true original self, and do not believe in any other negative way of thinking, because it's detrimental to us. It's degrading to the soul, to the children of God, and degrading God as well, because he's our father. If he's bad, that means the father is no good. Det är så förnedrande. Det skulle vara så skamligt att vi skulle gå och tro att vi är så dåliga, för att det skulle vara att befläcka Herren själv. För att då, om vi är hans avbild, hur skulle vi kunna vara dåliga då? Yes, the children don't know right from wrong. If any problems come, the parents are more or less responsible in our society. Barn kan ju inte skilja ont från gott, rätt från orätt. Det är föräldrarnas ansvar. Det är föräldrarna som tar ansvar för barnen i vårt samhälle. Similarly, I'm going to show you that we are really from God, and nothing else can convince us any otherwise again. Once you have God's experience, you will keep it. And you renew it every day, until it become the real nature again. Like when you was first born, all free and all in God's love, or when you are in the mother's womb, you hang upside down, inside out, in water, in darkness, but you are happy, happy, and you grow so fast because you emerge in the grace and love of God 24 hours. Och jag ska visa hur man kan med den Guds erfarenhet, den erfarenheten som man kan få
som ni kan ha, som ni kan förnya varje dag. Så ingenting kan påverka er, ingenting kan övertyga er om att ni inte är den rena varelse som en gång vilade i moderlivet, som föddes till den rena avbilden av Gud. To know God again is very simple. It's a fraction of a second. Och det är så enkelt att lära känna Gud igen. Det gör man på en tiondel sekund. It's just that because we have been so much immersed into the mundane way of thinking, the preconceived ideas of this physical world, that at the time of retransmission, I will have to take time and tell you of not what to do. And then, just to take care of you so you be on the safe side and you know what to do for the positive way. Men det är det att vi har kommit in i den här världen, det här samhället som vi lever i, som har gjort att vi har kommit bort ifrån allt det här. Så vi måste ju ta tid på oss, vi måste gå ordentligt tillväga för att komma tillbaks till det ursprungliga, för att lära om. Och jag ska visa hur man gör. The rewashing takes time, not the enlightenment. Och att tvätta av sig det här, att komma undan det här, bort ifrån det här som har färgat oss, det tar tid, inte förnyas. But we have to tell you, because we have to be responsible and return you to where you are. And in order to do that, we have to tell you, okay, you walk few steps, you see what, you walk a few steps, you see what, and you know where you are, and this is the way home. I will tell you the road, the landmark, the landscape, and that's why it takes time. Men ni måste veta hur ni ska gå, så här går ni en bit och sen går ni vidare och sen finns det här vägmärket där. Det är det som tar tid att gå den här vägen, att visa det här. So if you think you have sometimes maybe 2 hours, because the translation also 2 or 3 hours, then I can show you. And after this, you can do it all alone by yourself at home, quietly. You know, nobody have to know, and you don't have to ask anybody. Om ni har ett par timmar, det tar inte så lång tid. Om ni har tid efteråt så kan jag visa det. Ni kan göra det hemma. Ingen behöver veta vad ni sysslar med. Det är så enkelt. And all the answers will come to you automatically whenever you need. All the help will come to you automatically whenever you need. All the miracles will happen to you even before you open your mouth to pray to the Father, because he knows everything. And now we know also what he tells us. Och all hjälp och allt stöd, all den kunskap ni behöver kommer till er, för den kommer från Fadern. Och nu talar han om för er vad ni ska göra. It is the love of the initiates, of the fellow practitioners, that have asking me to come here. Otherwise, they don't really need me anymore after the initiation, because they have God. They have their own supreme master inside. There's no need for any physical teacher present. Och de som är initierade, det är de som har bett mig komma hit. Men de behöver mig egentligen inte, för de har ju Gud inom sig. De kan själva utöva, de kan själva lära. But it's as human emotion, we still attach to the person we love, to the person who is good to us, who love us, or who show us some good things, and we like to see them again and again. Or we have like attract like, so we like to see the same kind of person who are similar to us, and so we will see each other now and again. But it's not a true necessity. Och vi söker oss till de människor som vi älskar, de människor som vi uppskattar. Vi vill gärna träffa dem igen, vi vill gärna se dem. Men det är faktiskt så att vi kan gärna träffas, gärna se varandra, men det är inte någon absolut nödvändighet. Excuse me. Ursäkta mig. Is it? You know, travel problem. Man får lite sån problem när man reser. Smoke, dirt,
coal. Ja, det kan vara rök och det kan vara sleepless. Damm och så kan man vara ibland ha fått sova för lite. So, where were we? Ah. Var var vi då? Where were we? What did I say? We don't need you anymore. Yes, yes, yes. Thank you very much. That's right. That is right. That is correct. Det är faktiskt sant. Det är faktiskt sant. That is true. That is true. We don't need any physical teacher, but it's just because we have forgotten where God is. So we need somebody to point out to us, and we need another candle to rekindle another candle. That's all. And after the candles begin, okay, we don't have to do anything with each other. Så vi behöver inte den fysiska närvaron av en lärare, för att Gud är ju här, vår lärare, vår mästare. Men vi, det är som att ett ljus behöver tändas på ett annat ljus. Man behöver få lite glöd. Och när ljuset är tänt så behöver det bara gå vidare och brinna. But as human, you know, we cannot easily, just, you know, the brain, the mind, the heart, cannot easily forget somebody that we love and that we feel very same level with. So, okay, you can see me again or I come see you. And in case you still have doubt about the answer within you, then you can write to me and ask, or we will send you all the more necessary information so you can study at home. Should you still need this physical teaching, but otherwise, high-level practitioners just learn from heaven, from God directly himself. Så jag finns ju här och jag förstår. Det är så att man, de människor man älskar och uppskattar, de människor man vill träffa, man vill gärna se dem igen. Men det är så att man behöver egentligen inte en mästare. Man har tillgång till Gud själv. Och ni kan skriva till mig om det är några frågor som ni behöver få svar på. Och jag finns för er. Men den som är upplyst har själv tillgång till Gud och kan nå den här kunskapen själv. We have all the wisdom of the universe within our beings. We don't really need any physical teaching just because we forgot. I'm going to show you how to remember your own wisdom, how to be your own teacher, and how to distinguish between heaven and some of the negative power that try to bother you, how to protect yourself, and how to meditate safely, and how to talk to God every day. All this I will tell you, and that's why it takes some time. Så som jag ville säga, så behövde man ju inte den fysiskt närvarande läraren, utan man får den kunskapen som man behöver. Jag kommer att behöva lite tid för att visa er, för att få er att förstå hur exakt det går till. And we have so many previous lecture and so many different way of instruction. You can also get the tapes and get the booklet and some instruction free of charge. We will send to your house every 2 weeks or every month. Then you can just stay home and quietly in your free time to contact your own self. Och sen så finns ju tillgång till all information också. Vi har broschyrer, vi har böcker, vi har kassetter som vi kan skicka till er varannan vecka eller så. Ni kan ha tillgång till detta i ert eget hem. Och ni kan kontakta oss. Ni kan utöva den här tekniken alldeles själva på egen hand. And it's no work at all, because all these will give you the greatest blessing, the greatest happiness, the greatest pleasure, the greatest freedom that you have ever known. För att det är så fantastiskt, den största glädjen, den högsta lyckan, den största tillfredsställelsen ni kan tänka er, uppnår ni på det här sättet. Not like the working of the world, we tired ourselves, we exhausted our body and mind just to earn a few thousand crowns per month. To work for God is a pure
pleasure. Och inte på det sättet som vi arbetar i vårt andliga svett och sliter i vardagslivet för att tjäna några tusen kronor per månad. Arbetet för Gud är inte alls någonting så betungande. It will make our body, our mind, our spirit elevated, even cure our sickness, dispel depression, open our wisdom, open our heart to more loving kindness, and open our intelligence so that we can know how to deal with difficult situations. And the more we meditate, the more we contemplate on this God, with ourselves, the more we become an entirely different person, an angel, a saint, a carefree spirit. Och den här visheten, den kommer att bota oss, den kommer att lyfta oss till kropp och själ. Vi kan bli av med sjukdomar, med depressioner. Vi kan fyllas av glädje, av lycka, av allt det som det uppfyllandet av personligheten som vi behöver för att fungera i den här världen. You think meditation is something for the Himalayan masters, for the yogis. You know, they sit all day and cross legs and that. No. It's very simple. Om ni tror att meditation är någonting för yogi som sitter på Himalayas berg med benen i kors hela dagarna, så är det absolut inte på det sättet. I used to think that way. Jag trodde själv det. And I did. I thought I have to leave this dirty world in order to contact God in the pure air of Himalaya and all that stuff. Now I see God everywhere. I see him on the bus, I see him in a crowded third-class hotel in a dirty toilet, excuse me, in a few seconds, in a taxi, on the park, on the airplane, anywhere. Och jag trodde det själv. Jag trodde att jag måste lämna den här smutsiga världen och bege mig till Himalaya. Att jag måste vara ren där. Och det där jag skulle möta Gud. Men sen så inser jag att Gud finns. Jag möter honom överallt. I en taxi, i en park, på ett hotell. Till och med på en, ursäkta mig, smutsig toalett kan jag se. Gud finns överallt. Några glimtar ser jag honom här och där. God comes in different form. God originally is formless. But he can manifest into a metaphysical form for us to see. He can appear to us as brilliant light of thousand suns. He can talk to us in the voice of many waters, voice like thunder, voice like beautiful heavenly music that will open all our beings and we soar up into the highest heaven and enjoy our ever freedom. Och Gud har ju egentligen ingen form, men han manifesteras i fysisk form och han kan finnas i den ljuvliga musiken, i de vackra bilderna. I det himmelska som finns omkring oss så visar sig Gud för oss. We don't have to leave the world. We don't have to leave our family, our wife, our husband, our children. We stay right where we are, meditate in the attic, meditate in the living room, contemplating him on your bed, on your bathroom, on your sofa, anywhere you choose, God will be there because he's always there. He's never anywhere else. Och ni behöver inte lämna det vardagliga livet, lämna er familj, man, hustru, barn, hem. Utan ni kan meditera i badrummet, i vardagsrummet, i källaren, precis var som helst. Där kan ni nå Gud. Han finns hos er där. And not only I have this experience. All of our brothers and sisters who learn the same system have the same experience more or less. Och det är inte bara jag som har den erfarenheten. Alla våra bröder och systrar som har lärt sig detta, de har mer eller mindre precis samma upplevelse. And of course you, any of you, I guarantee we have the same experience. Och alla ni, jag garanterar er, ni kommer alla att få samma upplevelse. To meditate is like this, okay? For example, I just sit here, and that's it. Så här kan det vara, att jag bara sitter här och mediterar, precis så här. I could also sit like this. Jag kan sitta så här. Yeah, I could also lay down. Jag kan ligga ner.
I could also stand up. Jag kan stå. Whatever position. God doesn't care. Gud bryr sig inte om det. So dispel the notion that a yogi is the only one. Så tro inte att det är bara yogis som har den här möjligheten. Who can attain God or in a special, very troublesome, painful cross-legged position. Och att de måste sitta i en mycket plågsam, smärtsam position för att uppnå det här medvetandet. God doesn't cross legs. God don't have legs. Gud sitter inte med korslagda ben. Han har inte ens några ben. So anyhow, that's how simple it is to find God. Just exactly like this. Just whatever you sit is fine. Det är så här. Så enkelt är det. På det här sättet kan ni finna Gud. Sitt bara så här. Yes. It's just that there are some things I will have to tell you, like to avoid or to concentrate upon in order to descend higher. That's all. Otherwise, the so-called transmission, initiation, is absolutely wordless. Because God will reveal to you, it's not my talking that bring him to you. God is inside you. So if you're ready, you want, he just will appear. And the instruction is just for the do's and don'ts, you know, so you can, you know, keep yourself safe at home. Så de instruktionerna som jag ger, det är bara för att man ska undvika vissa saker. En del saker är onödigt och så ska man inte göra eller så ska man göra. Men den själva överföringen, själva initieringen, den behöver man ingen instruktion för att Gud kommer att visa sig för er själv. Ni kommer att få det budskapet till er direkt. And that is the most, how you say, incredible power of God, that he can purify the whole environment so that wherever you are is heaven. Och den fantastiska kraften finns hos Gud, att allt kan han rena. Överallt finns Gud. Because God's creation is actually perfect everywhere, even in this planet, even in this physical dusty world, it is God's kingdom. Det som Gud har skapat är perfekt även på den här dammiga, nedsmutsade planeten. För det är den perfekta Guds skapelse. It's just the illusion of the negative power. Actually, I shouldn't say that. I will explain later. It's the illusion power of this physical density of energy that makes us feel separated from heaven, make us feel that we are human. We are not God. Och det är någonting, det är lite svårt att förklara för mig, men det är någonting som hindrar, någonting som finns i vägen, som gör att vi inte kan se att vi har den här gudomliga kraften i oss. And even the time is also illusion. Allting är en illusion, tiden är också en illusion. So all we have to do is traverse the space and time of this physical dimension, then we are there, right there, in the kingdom of God. Vi måste tränga igenom illusionen av det här världsliga, det världsliga, den värld som finns omkring oss för att nå upp till Guds makt. You have heard that the gate to heaven is as thin as the blade of the, yes. Ni har hört att porten till kungariket är så mikroskopisk. Liten. You have heard that heaven and earth is separate as just an hair. Att det är bara ett hårstrå som skiljer himmel och jord. It is even thinner than that. Det är även lite tunnare än ett hårstrå. There is no separation between earth and God, between earth and heaven. It just we let the power of this physical world delude us. I'm just going to tell you how to dispel it and we immediately there. Så det finns ingen skillnad mellan himmel och jord, mellan Gud och jorden. Alltihopa är ett. Och det är bara att vi måste tränga igenom. Vi måste få bort det här världsliga hindret så att vi kan nå till Guds kraft och makt.
We have a little problem with us about concentration, and that is sometimes make the difference between experience from different people. Och vi har ju olika möjlighet och förmåga att koncentrera oss. Där finns det skillnad mellan människor. So even if I'm going to show you God, light of heaven or heaven scenery today, you will should renew it every day until it become original, go back to the original habit again, and that's all we need to do. Everything just habit. För att om jag visar er hur man når till Gud, så är det så att man måste förnya, man måste få tillbaks det varje dag. Det är egentligen bara en vana. That's why as a child, for us it's easier to contact God because we had nothing else to think about, nothing else to concentrate upon, nothing else to burden our soul with. We were all pure, all happy, all no responsibility. So God is always there anyhow. Så det är därför som barn så behövde vi inte oroa oss. Vi hade kontakten med Gud därför att det fanns inte alla dessa andra bekymmer som man måste koncentrera sig på hela tiden. Vi var fyllda av glädje, vi var fyllda av kraft. Då var vi de barn som hade den här omedelbara kontakten. Yes. So to be reborn again, to be a child again, we have to reverse the process. We have to try to train ourselves daily to unburden ourselves and focus on God, which I will show you. Then it become a real habit. Then we can see God anytime. Så vi måste omvända processen. Vi måste gå tillbaks. Vi måste bli som barn igen. Jag ska visa er hur man gör, för att då kan vi nå det som vi önskar. You have nothing to learn from me. I just will have to show you how to unlearn what you have. Collect all the garbage, all the unnecessary things, and then you become as a child again. When we have no burdens, no worries, then we can see God as when we were a child. Det är det som jag måste visa. Ni har egentligen inte någonting att lära ifrån mig. Det är bara det att ni måste få bort allt detta som tynger, allt detta som hindrar, alla de här bekymren och problemen. Då kan vi bli som barn på nytt. Is that logical enough to you? Är det logiskt för er? Is it simple? Är det enkelt? Yes, yes. Ja, det är det. All right, so you know whatever the Bible say, we can practice. It's just the Bible is just a book of instruction. Now is a high time to practice what it teaches us. And so I can show you the practical side of the Bible. Och Bibeln, det som Bibeln lär oss, undervisar oss om, det är ju egentligen bara att omsätta i praktiken. Jag kan visa er hur man omsätter den kunskapen som Bibeln ger oss i praktiken. Like every science or everything in the universe, there are two sides of things. One is theory and another one is practice. So we have theory already, now it's time to practice. Och allting i universum har ju två sidor. Det har den teoretiska sidan och den praktiska sidan. Jag kan visa er den praktiska sidan. We can read a medical book, but to learn with a doctor and to practice the art of surgery or diagnosis, it is safer, better and more sure and quicker. Så hur mycket man än har läst medicin i böcker, så är det nog säkrast för läkaren att lära sig praktisera kirurgi och annat. Det klarar man inte bara med den teoretiska kunskapen. So if you like, we are going to do that after this. Så om ni vill, så är det det vi ska göra nu efter detta. That's the only purpose of my coming here. Det är det enda målet med att jag kom hit ikväll. If anything else not clear or I have forgotten to mention, please write on a piece of paper and the translator will relate to me. Så nu är det någonting som ni önskar få svar på, någonting som jag har försummat att säga, så skriv ner det på ett papper så kan ni få det tolkat. Thank you so much for your very attentive attitude, and you're so
loving atmosphere. Tack för ert vänliga och tålmodiga och fina sätt och den fina stämningen här ikväll. I feel that you all understood whatever I said. Jag tyckte att ni alla har förstått vad jag ville säga till er. Is that right? Är det inte så? There are two types of instruction. One is for the people who want to go all the way and are sure that they can be a vegetarian and that. Vegetarian just to purify our body and mind more so we can go faster. And another group is for people who are not sure, who are so inconvenient to be vegetarian, that you can try, you know, a little, see how you go, and practice vegetarian. And later, if you want, you can also go all the way also. So there are two groups, one for the whole vegetarian, the other one part-time vegetarian, or trying, test driving God, or whatever. Det är så att det finns två olika grupper eller två sätt att närma sig. Det är för de som är helt övertygade och hur de vill gå tillväga, som är vegetarianer, som är helt införstådda. Men sen så finns det också den gruppen som inte är lika säkra, som kanske är deltidsvegetarianer, som vill försöka, som vill se. Så det finns två grupper. And you give your address so we can send information every now and then for you. And you need your photo, so when you come back, if you want to come back, see me again or see us again, we know until what level you are, and we give you appropriate help or if you need. Jo, och sen vill jag att ni ska lämna era adresser så att vi kan nå er med information. Och så kan ni också lämna era foton, för då kan vi, när vi kommer tillbaka och träffar er, så får vi veta på vilken nivå ni finns, och vi kan ge er de tillämpliga saker som behövs. It's all confidential. Allt det här är under största förtroende. It's actually the photo and address are not for me, it's for the office workers. They need it to help you. Och foto och adresser, det är för dem som sitter med administrationen. Det är inte för mig, det är för dem som vill hjälpa er. To recognize you when you come, for example, or to send you the necessary information on my behalf. Så de kan känna igen er när ni kommer, så att de kan skicka ut information till er som ni vill ha, som ni behöver för min del. We will teach you also how to cook vegetarian, where you buy food, and how to make nutrition for yourself. Because vegetarian doesn't mean eating flowers alone. För att ni kan också få hjälp och kunskap om hur man tillagar vegetarisk föda. Hur man tar hand om de näringsämnen som behövs och så. För det är inte bara att äta blommor, att vara vegetarian eller äta gräs. Nowadays, there are all kinds of nutritious protein, even more nutritious than meat protein. They make it in the form of like even hamburger, chicken, fish, you know, they taste similar and they're more nutritious, good for digestion, good for your spirit, and less disease. Det finns nu för tiden proteiner som är näringsmässigt bättre än kött, som ger er den näring ni behöver för kropp och själ, som lyfter er andligt. Mycket, mycket fina, värdefulla näringsämnen som man kan ersätta hamburgare och kyckling och allt sånt där. And even good for diet lady. Och även för kvinnor som vill föra diet. Very cheap. You don't need to go on diet course and pay too much money. Äter man så behöver man inte gå på några dyra bantningskurer. Well, at least you can look like me. Då kan ni åtminstone se ut som jag. Thank you. Tack så mycket. Have question? Yes? Yes, please. First in Swedish. Kära mästare, tack för att du kom till Sverige. Det är väldigt svårt att vara snäll och god mot människor ibland när de manipulerar en och använder svart magi som man kan känna. Om jag avbryter min vänskap med sådana människor, får jag då
dålig karma? Är det mina tankar som drar sådana människor in i mitt liv? Vad ska jag göra för att få bort sådana människor? Dear Master, thank you for coming to Sweden. To be good to people sometimes is very hard. For example, if people manipulate you or do black magic and you feel it, if I cut the friendship with those people, would it make bad karma for me? Is it my thoughts that bring this kind of people to my life? If I do what to people? Is it my thoughts? No, before that. Yes. If I cut the friendship with those cut people, the friendship? Yes. Oh. Would that bring me bad karma? And is it my own thoughts bringing those people to my life? And what could I do to eliminate people from that kind of people? That kind of people. Of course, in our life, we sometimes make mistakes. So if we know it is a wrong choice, we can always remake another choice, and that is all right. Det är ju så enkelt i livet att vi kan göra om de val som vi har gjort. Vi kan välja om, vi kan välja bort. That's what we have God's guidance for, to know what is better for us, what is a more loving affinity with us we should create. Det är därför vi har Guds kunskap som vägleder oss att hitta den rätta vägen. Vad är det bästa för oss? Vad är den universella lagen egentligen? What is the universal law? The universal law has two class. One is the absolute love and grace. The other one is the law of action and retribution. Det finns två sidor av lagen. En är gärningarna och dess straff. Alltså det som gärningarnas straff. And the other one is the cause and retribution, action and retribution. And the first The first one is the law of love and grace, absolute love and grace. Den absoluta kärleken och nåden är det första, och det andra är gärningarnas straff. When we are in a higher dimension of the kingdom, then we have only love and grace is the only law. Men när vi kommer upp till den högre nivån, då är det bara kärleken och nåden som finns där. And when we are in the lower scale of the universe, such as this physical dimension, then we have to abide by the law of cause and effect. And as you sow, so shall you reap in the Bible. Men när vi befinner oss på den här nivån, i den här världen, där vi är nu, där är det det som du sår ska du skörda, som det står i Bibeln, att man får betala lön för det som man har orsakat. So for most of people who are not in contact with God, we have to suffer the law of cause and retribution. But for the people who can ascend to a higher dimension, they enjoy grace and love only. Så de gärningarnas straff som vi får skörda när vi befinner oss på den här nivån, det är en helt annan dimension på den nivån, när man kommer upp till en nivå där man bara har kärleken och nåden framför sig. God never judge us. För Gud dömer inte oss. Vad händer när vi dör? What happens when we die?